Nu lyssnar inte jag här. Nej, hur länge har du varit hemma? Jag kom igår. Ja, du kom igår. Och jag åker ikväll. För jag ska upp och med Christer, Oscar Schia och en kille från Panetos och någon annan tjej. Jag kommer inte ihåg namnen. Det är för mycket grejer som händer. Men vi ska ju sitta i den här lilla juryn och prata om Eurovision-låtarna. Så att vi ska göra 4 program. Så det är därför egentligen jag är här. Och så då tyckte jag... Adele heter hon, låten Hello hos morgongänget Mix Megapol Göteborg när klockan är 8:09. Nu har vi det stora nöjet att hälsa välkommen hit som är högaktuell, inte minst då med krogshow som ska spelas på Kaj 7/8. Välkommen hit säger vi till Elena Paparizou! God morgon. Som landar ifrån det grekiska landet Grekland igår. Men det går bra med språket och sådär. Ja, alltså det är alltid sådär när man har varit borta väldigt nu jättelänge har jag inte varit borta. Jag åkte tillbaka 20 augusti 2015. Och nu har jag liksom inte pratat så mycket svenska på kanske typ lite mer än ett halvår. Och då blir det så här, det står lite still i början. För man har ju ingen man pratar med liksom, så det är alltid så här mycket engelska, det är grekiska, grekiska. Så jag bara, oj, vad händer med mitt riktiga hemspråk liksom. Men får jag bara fråga, hör de i Grekland att du inte har pratat bara grekiska så att säga? När jag har varit borta länge ifrån Grekland. Nej, men hör de liksom att du bryter det perfekt grekiska? Perfekt grekiska pratar jag inte. Och jag gör massor med fel fortfarande. Men jag har ju blivit så mycket bättre. Och sen så är det också, jag känner ju själv på, med det grekiska språket att jag använder mig av väldigt svåra ord egentligen. Men det har ju att göra för att jag alltid försökt att förklara saker och ting. Och så kommer liksom en vän till mig, ja men så här heter det. Och då blir det så här, liksom, jag har inte haft kompisar som har retat mig för att jag har pratat dålig grekiska. Utan jag har haft människor som har hjälpt mig till att uppmuntrat mig till att prata bra grekiska. Men är det så nu att du drömmer på grekiska? Nej. Tänker på grekiska? Nej, jag tänker ibland trespråket till och med. Man blir lite trött faktiskt. Men du är ju så, du har ju en bostad där, du bor ju där mestadels. Nej, jag bor i Grekland. Ja, jag bor i södra Aten. Ja. Och vad är det bästa med Grekland? Värmen. Och vad är det bästa med Sverige? Allt. Allt annat. Nej, men alltså jag vet inte. Jag har alltid tänkt på, och det var ju så jag var uppvuxen av mina föräldrar, liksom att man ska faktiskt ta det bästa av de 2 kulturerna man har. Och då kan man bara sopa allt det dåliga under mattan, så finns det inte liksom. Det är bra. Ja, det är jättebra. Jag känner mig rik. Ja. Vi ska säga att Elena är ju, först vi lärde känna dig så var du med i en grupp som heter Antik och tillsammans med Nikos Panayotidis som är från Hisingen också. Och det var bara hits ifrån den gruppen. Hur många hits hade ni? Gud, vi började med Opa Opa. Sen så var det Dinata och sen så hade vi en låt som heter Mera Metimera. Sen så hade vi en låt som heter Die For You. Sen så var det Moromo. Det behöver inte dra alla. Nej, men det var ganska roligt faktiskt. För det var häftigt att se liksom hela svenska publiken och liksom stå och gunga och klappa med liksom en grekisk låt. Det var så här. Och sen blev du solartist och du har vunnit Eurovision. Och det var 11 år sedan. Lite bra grejer i CV:t. Ja, det gick bra. Jag ska inte säga att det inte gick bra. Men jag tänker på det här grekiska, du nämner hans efternamn och så. Grekiska namn är ju långa. Vilket är det längsta grekiska namnet som du kan? Jag ska säga ett som jag tycker är, eller 2. När du säger det måste du räkna hur många pappa. Ja, det blir så här, pappa, för då är man från prästfamilj. Det är därför jag heter Paparizou. Det fanns en präst som hette Rizzo. Sen så är det Papa Panayotou. För det var en präst som hette Panayotis. Så det blir så här, Papa Panayotis. Sen så tycker jag så här, Statokosopoulos. Avancerat. Men vi hänger med. Ja, vi är med. Det som är roligt med grekiska efternamn, det är att så fort någonting är avslutat på akis, då vet man att de är från Kreta. Allt som är från Opolos, då är det från Peloponnesos. Och sen allt som är Ivis,
då är det från norra Grekland. Så det är ganska roligt egentligen med efternamn, för då är det så här, du kommer därifrån. Ja, jag har min morfar eller farfar har rötter därifrån. Och... Men vad spännande, vad vi lär oss saker nu. Mycket. Vi ska prata mer med Elena, vi ska prata om det du ska göra på Kajskjul 8 om en stund också. Ja. Survivor heter låten, du hör den 16 minuter över 8. Vi ska prata mer med Elena alldeles strax. Vi ska bara säga att hon som sjöng låten, hon sitter bredvid oss här. Ja, men precis, jag ska tillägga det. Mer av henne alldeles strax, som sagt, före det här trafiken med Pippi. Så sällskap av Elena, jag törs knappt säga ditt efternamn, för jag blev uppläxad av Peter här för en liten stund sedan på hur man uttalar det. Det är så enkelt. Ja. Alltså, läs det du, eller säg det du läser. Paparizzo. Eller det är inte Paparisso då, utan... Alltså, i Sverige så uttalar vi ju inte Z, vi säger zebra, eller hur? Men den här diskussionen hamnar ju varje gång med dig. Alltså, men jag blev så nervös här nu att jag skulle säga fel och grejer. Nej, alltså på grekiska så heter det Paparizo. Paparizo. Man vill ju inte säga fel, hon har ju ett jävla temperament. Ja, jag har hört det också. Peter varnar mig för det också. Alltså, alla efternamn, jag tycker man ska inte göra några efternamn nu, för Sverige är ett mångkulturellt land numera. Jag tycker att ingen svensk ska vara rädd för att kunna läsa ett namn precis som det är stavat. Man kan uttala det på svenska helt enkelt. Ja, och säger man fel så kommer du alltid bli korrigerad. Det är liksom, jag vet ibland liksom så här att mina syskonbarn, William då, han är ju halvgrekisk och halvpersisk, och han heter Ardakani i efternamn. Och då var det en lärare som inte kunde läsa hans efternamn. Han skulle köra så här, ropa upp barnen. Han blev faktiskt väldigt ledsen. Han bara, det är ett A, det är ett R, det är ett D, det är ett A och ett N och ett I. Han läxar upp läraren alltså. Nej, men det blir så här, det går inte att du inte kan läsa ordet Ardakani. Okay. Han kanske skulle säga Ardakani, men det gör ingenting. Han blev sårad, och han var liksom 10 år när det hände. Var inte rädda att uttala vad utländska efternamn. Det finns tillfällen då det är svårt. Jag jobbade en gång vid EM-slutspelet i basket i Borås. Och då mötte man, jag tror det var Vitryssland. Och det var inte så roligt att dra deras laguppställning. De heter ju Vic allihopa i slutet. Ja, det är lite fast ganska många bokstäver innan också. Så det var, och Litauen mötte de dessutom, så det var väldigt spännande. Ja, det var roligt. Så det var det. Men Helena, du är ju alltså du är ju aktuell då på Kajskjul 8 i höst med musikalen då, eller krogshowen My Way. My Way eller Min väg. Ja, vad handlar det om? Ja, det kommer vara en Las Vegas-inspirerad show. Och jag ska ju definitivt nämna mina arbetskollegor, och det är ju Claes Malmberg och Jan Malmsjö. 2 fantastiska människor som jag har beundrat i många år. Jag har ju haft mycket bättre kontakt med Claes. Vi känner ju varandra sedan långt innan. Vi har velat jobba med varandra väldigt länge. Sen Jan Malmsjö har ju alltid liksom varit ett väldigt speciellt kapitel i sig. Han är ju väldigt unik, tycker jag. Och en ikon. Ja, han är en ikon verkligen. Det finns inte många artister som är som Jan Malmsjö, och inte som Claes heller. Idag kommer vi starta faktiskt, så att jag kommer köra lite intervjuer överlag, och sen så har vi våran första workshop idag, och jag är så överlycklig. Men du har gjort krogshow även i Grekland? Ja, i Grekland har jag gjort massa, men det här kommer faktiskt vara min första. I Sverige? I Sverige faktiskt, så att det är jättekul. Och vad är skillnaden, tänker du, på en svensk krogshow och en grekisk? Ja, det beror ju på vad det är för sorts krogshow man gör i Grekland också. Men ofta så har ju krogshowerna i Grekland varit väldigt stora nattklubbar där det rymmer allt ifrån 1000 upp till 3000 pers. Väldigt stora scener med många dansare och många ombyten. Klubblivet börjar efter 12-tiden. Så att man blir färdig kanske runt 5-6 på morgonen. Man är hemma 7. Det verkar jobbigt. Ja. Tror du det blir stor skillnad på publiken? Hur de beter sig? Alltså, nej. Alltså, i Grekland så är det så här, efter klockan 3 då börjar Rajtan-Tajtan-festen. Då är det så här liksom att folk står på borden, man slänger blommor. 3 på natten? Ja. Jag orkar inte vara uppe längre än till 1. Det är därför du inte bor i Grekland. Nej, precis. Det hade aldrig gått. Men du, får jag bara fråga, My Way, liksom, varför heter den det?
Det är att vi ville ha en mer I did it my way. Jag tror, det är ju egentligen vad det är Claes och Mikael Hellqvist då, som kom fram till namnet. Och jag tror för att vi ville liksom, för att få den här anknytningen, för det enda som får oss att få en anknytning, mig, Claes och Jan, det är egentligen bara Melodifestivalen. Vi har ingen annan anknytning till varandra än att vi tycker om varandra och att vi hyser otroligt mycket respekt för varandras arbete och personligheter. Så att vi tyckte liksom att nu ska vi få en ny gemenskap. Och då blir det så här, varför inte en Las Vegas show? Och den drar igång då till hösten. Ja. Och man kan köpa biljetter redan nu, boka upp sig. Ja, det har det att göra. Nu kommer jag inte ihåg, nu blir det så här, var går man in någonstans? Nej, men det är löser Kajskjul 8, 30 september ska vi börja. Perfekt. Du, tack för att du tittar förbi. Tack ska ni ha. God morgon till alla som lyssnar på oss. Mix Megapols morgongäng presenteras SP12, ett flårskölj för säker andedräkt. Mix Megapols morgongäng presenteras av Trafiken.nu.